många grenar kvar på den här lagtävlingen. Så nu är det dags att ge klubben i sitt hjärta det stöd man kan. Det är bra start på Elin Moratti från Hässelby. Öppnar offensivt, starkt. Springer ifrån allt och alla. Verkligen. Visman. Kom igen nu publiken, nu kan vi, nu tar vi i, nu hjälper vi dem, nu ska poängen fördelas. SM-medaljerna ska snart delas ut. Kom igen nu, här har vi Hässelbys Elin Moratti.